God morgon och välkommen till den här videon. Som ni kan se i titeln så tänkte jag att detta skulle bli en vecka i mitt liv. En uppdaterad sådan. Mitt liv ser otroligt annorlunda ut sedan jag gjorde en sån här senast. Jag vet inte när det var, men säkert under sommaren eller till och med när jag gick i skolan. Nu går jag inte i skolan längre, så mitt liv är väldigt annorlunda. Nu ska jag äta min frukost och kolla på någonting. Nu har jag ätit upp min frukost och jag har även diskat lite. Det var lite, ja, de här 2-3 grejerna som började diskas. Jag tänkte att jag skulle göra kanelbullar idag, eller baka kanelbullar. Men sen så såg jag på receptet att det skulle ta över en timme att baka. Och för mig tar det ännu längre tid. Jag är inte van vid att baka kanelbullar. Jag har aldrig bakat det själv. Jag har bakat kanelbullar, men inte själv. Och nu är jag ju själv. Så, jag tänkte att jag skulle göra det idag, men jag gör det imorgon istället. Och varför jag ska göra det just nu är för att jag såg igår att det är kanelbullens dag imorgon. Jag vet inte heller om jag kommer sen hinna göra kanelbullar. För att idag så ska jag jobba. Jag jobbar bara 3 timmar. Jätteskönt. Men jag jobbar från 15 till 18. Och sen efter det så ska jag hem, äta lite snabbt. Och sen klockan 10 så har jag gymnastikträning. Ja, men ni hörde rätt. Jag har börjat i gymnastik igen. Så jag tänker att jag ska ta och handla snart. Jag ska upp, fixa mig och sen köra och handla. Så har jag det gjort. Det är väldigt skönt att ha det gjort. Jag ska också handla lite andra grejer. Jag har redan färdig mat till idag som jag bara ska värma. Jag åt hos mormor igår, så har jag rester från det. Både till lunch och middag. Men imorgon så har jag inget. Så jag ska köpa, jag vet precis vad jag ska göra. Så jag ska köpa ingredienser till det. Nu har jag precis kommit hem från Willys och handlat. Jag köpte där vindruvor. Alltså vindruvorna har inte smakat gott senast. Jag har smakat hos mormor. De har inte varit goda. Och jag, då har jag inte köpt, för de har inte varit goda. Mina favoriter är de röda, för de är mer söta. De är sötare och smakar mer. Men sen så köpte jag också en kanelbulle. Jag köpte en kanelbulle. Det är bara en. Jag tänkte ju att jag skulle baka kanelbulle idag. Så jag skulle få en kanelbulle idag. Men sen kommer jag inte göra det. Och så kanelbullens dag imorgon. Jag vet inte. Jag bara känner att jag får köpa en kanelbulle. Så det gjorde jag. Nu ska jag ta och skölja dessa vindruvor. Sen efter det ska jag nog gå upp till min säng. Och kolla på någonting. En typ. En kort stund, för klockan är ändå 11:50 nu och jag behöver ändå äta typ 1. Nu har jag sminkat mig som ni kan se. Jag ska nu ta och äta lunch. Klockan är 10:50 och sen ska jag byta om och köra till jobbet. Så det är planen nu. Som jag märkte nu så visste jag att jag inte skulle hinna göra bullarna, baka bullarna, för att jag, tiden finns inte till helt enkelt. Nu har jag bytt om. Jag valde att ha en träningströja under min jobbtröja, så att jag sen inte behöver byta om när jag kommer hem. Jag har även träningsbyxor under mina jobbyxor. Nu är klockan 14:33 och jag ska köra till jobbet nu. Jag ska bara gå ner och fylla på min vattenflaska och sen ska jag köra till jobbet. Nu är klockan 17:45 och jag kom precis hem från jobbet. Nu ska jag fixa min mat, så ska jag äta det. Och sen vid 8 som sagt så ska jag på gymnastikträning. Nu är klockan 7:30 och när som helst så kommer min kompis och hämtar upp mig, så ska jag åka till träningen. Jag kommer självklart inte ta med min kamera till träningen. Jag ska se om jag får med något filmat. Alltså detta är min tredje träning
Och förra veckan så sträckte jag mig. Och första dagen, alltså för 2 veckor sedan, så sträckte jag mig också. Så det går väldigt dåligt och jag kan inte göra typ någonting. Jag är otroligt dålig i dagens idag. Så jag får se om jag vill ens ta med någonting. I och med att jag inte kan göra någonting. Men vi får se. Annars så hörs vi när jag har kommit hem igen. Nu är klockan 20:20 och jag har precis kommit hem från träningen. Det var en väldigt speciell träning. Jag kanske ser ut som jag gör, men jag har ju tränat så att det förklarar saken. Det var en rolig träning, speciell träning, ja. Yeah. Men jag har kommit hem som sagt. Nu tänkte jag att jag skulle testa den här Rocky Road. Jag har börjat med att ta sån här protein shake när jag kommer hem från träning. Jag har även äntligen börjat träna på gym, så att jag ska till gymmet imorgon. Och sen så ska jag baka kanelbullar imorgon med Elin. Jag sa ju att jag skulle göra det, men då så var planen att jag skulle göra det själv. Men nu kommer Elin hit och så ska vi göra det tillsammans. Så det blir jättemysigt. Jag har inte träffat henne på väldigt länge nu, vilket är jättetråkigt. Så det ska jag göra imorgon. Sen har jag inte några mer planer, så det blir gym och träffa Elin. Hon ska komma hit så ska vi baka här. Men nu kör vi taste test. Alltså jag skulle köpt bara vanlig choklad, men så råkade jag ta en Rocky Road, så såg jag ju inte det såklart. Så nu får jag testa den här Rocky Road. Den var god, men den kan väldigt lätt bli för mycket, det känner jag. Den var god, men en 3 av 5. Nu ska jag ta och duscha, ta bort min smink, gör mig redo för sängen och sen ska jag sova, så vi hörs igen imorgon. God morgon, eller inte god morgon. Jag har tagit en väldigt lugn dag idag. Jag skulle ju dra till gymmet, men jag var så himla trött och bara orkar inte. Så, jag har bara varit hemma, tagit det lugnt. Nu är klockan 1:30 och jag ska värma min lunch. Jag ska inte riktigt fixa. Jag tänkte att jag skulle göra... fixa en lunch, laga en lunch. Men jag väntar lite med det. Får vi se när jag gör det. Jag ska äta det åt igår kväll. Elin kommer sen vid om en timme. Så jag ska äta nu. Och sen ska hon komma hit. Och så ska vi baka kanelbullar. För idag är det kanelbullens dag. Och jag har inga kanelbullar hemma. Så. Nu har Elin precis gått. Vi bakade kanelbullarna och... här har vi några av dem. Så här blev kanelbullarna. Vi har redan ätit 2 stycken var. De var goda, men de kunde haft mer fyllning. De smakade inte jättemycket fyllningen, men de var goda ändå. Nu tänkte jag snart att jag ska äta middag. Men i och med att vi ganska nyligen åt kanelbullar och äter lite chips och sånt, så är jag inte jättehungrig. Så jag tänkte bara att jag skulle äta några såna här pastakuddar. I och med att jag liksom... Jag är inte hungrig liksom direkt och jag känner inte att jag kommer orka någon liksom riktig mat, och jag är inte jättesugen på macka, så är det perfekt. De är inte jättemättade, så det ska jag äta snart. These skies of a different light, why noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I'm
I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard. You know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home. Frukost och städat lite. Jag, som ni kan se, ska dra till gymmet. Nu ska jag bara få mig att åka till gymmet. Så det ska jag göra. Jag har faktiskt på mig en, både en ny tröja, eller linne, och sen sportbehån som jag har på mig är också ny. Så det blir lite kul att testa det. Så har jag min, ja nu är den ju tom, men min Lavontor-väska som jag ska ha mina skor i, lås. Och ja, det jag tar med mig. Nu har jag precis kommit till gymmet. Och jag ska gå in nu. Klockan är 12.25. Väldigt mycket mer än vad det ska vara. Klockan 4 idag så ska jag på kassamöte på jobbet. Så jag har en annan plan idag också. Och så ska jag äta lunch innan det. Obviously. Så. Vi får se hur länge jag kan vara här. Men jag måste ju som sagt på det här kassamötet. Det är väldigt viktigt såklart. Men jag går in nu. Jag tar inte med mig kameran utan jag filmar lite från min telefon. Vad jag klarar. Jag vet inte hur många som kommer vara här. Men det är ju ändå en onsdag. Så förhoppningsvis inte för mycket folk. Jag gillar när det är tomt typ. Men ja, nu ska jag i alla fall gå in och träna. Nu blev jag precis färdig på gymmet och jag tyckte faktiskt det var en bra gymdag. Jag är nöjd över mitt pass. Jag tycker det är väldigt skönt när man liksom har kommit, när man väl har tagit sig till gymmet och sen att man efter också känner sig nöjd över tiden man har spenderat på gymmet. Jag är ofta så att jag inte är nöjd, men idag blir jag nöjd så det känns riktigt bra. Nu ska jag hem och duscha så man nog kan se att det behövs på mig. Hem och duscha, tvätta håret och fixa lunch. Jag tänkte jag skulle göra en toast. För att vi ska faktiskt få mat på mötet. Så att jag tänker att jag inte ska äta så mycket. Och i och med att klockan är 13:45 så blir det liksom väldigt näring på. Så att jag ska bara fixa en toast. Nu har jag sminkat mig och fått på mig lite kläder. Och ska köra till jobbet. Jag ska först bara samla ihop all återvinning jag har. Det är så otroligt mycket återvinning. Så jag hinner inte nu. Men på vägen hem från jobbet så ska jag slänga återvinning. Så har jag det gjort. Men nu ska jag då samla ihop allting och lägga det, allting i bilen. Så att jag bara sen efter jobbet kan svänga förbi återvinning istället. Och slänga allt. Alltså det är helt sjukt mycket det. Så det ska jag fixa nu innan jag kör till jobbet. Nu är klockan 13:45 och mötet är precis klart. Jag passar på att köpa kaffe också och majs som har prövat. Nu ska jag köra mot min igen och det är mörkt ute. Så det är inte jätteroligt men jag måste göra det. Jag bara slängde i allting i kofferten. För att jag hann inte, jag blev så stressad. Alltså tiden bara rann förbi mig. Så jag har kartong här som man ser lite. Som jag skulle egentligen fixa ihop. Eller så här, liksom,
prata ihop. Men det hann jag ju inte. Och jag bara slängde i allting i bakluckan. Så det är kaos. Så jag måste svänga förbi dig. Jag kan inte ha det så. Så att, mot återvinningen då. Nu är klockan 9 och jag ska köra till jobbet snart. Jag är väldigt trött. Jag sov typ ingenting i natt. Jag vet inte varför, men jag kunde inte somna. Jag liksom somnade till så här liksom någon minut flera gånger. Så jag har funderat lite i natt på om jag ska sova hos mormor i natt. Jag vet inte om det blir skillnad, för jag kan inte sova lika lite i natt. Ja, i natt, för att imorgon börjar jag 7. Nu kommer jag precis till jobbet. Så nu jobbar jag till 2. Så vi hörs när jag har slutat jobbet. Nu är klockan 2, eller lite kanske över. Jag vet inte exakt. Jag ska köra bort lite längre bort från personalparkeringen till Subway. Nu är jag vid Subway och ska gå in och köpa en macka. Så vi ses när jag fått min macka. Nu har jag hämtat min macka och nu ska jag köra hem och äta min goda Subway macka. Så nu kör vi. Nu har jag precis tagit en nap och jag ska fixa för de kommande dagarna. Jag jobbar som sagt från 7 imorgon, från 6:30. Lördag och söndag. Jag brukar fixa smoothie till mig, så jag ska fixa 3 smoothies nu. Och sen ska jag också göra en sallad och lägga i 2 matlådor. Så på fredag och lördag ska jag med mig sallad till lunch. These skies of a different light, why noise it keeps me up at night. Jag skulle köra till mormor. Jag bestämde mig för att jag ska sova hos mormor natt. Det hade varit trevligt också. Jag har inte träffat dem på hela veckan, så att det hade varit trevligt. Så jag ska sova hos mormor i natt. Jag har packat ihop allting. Jag har packat med mina
luncher och två av mina smoothies och lite annat, så jag är helt redo för det här. Nu har jag kommit till mormor och jag ska gå och lägga mig. Klockan är 9, men som sagt så börjar jag 7 imorgon, så att jag ska i alla fall gå och lägga mig. Så god natt, vi ses igen imorgon tidigt på morgonen för sista dagen i den här vloggen när jag ska jobba. Men ja, vi ses imorgon. Skies of a different light, why noise it keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay them. God morgon, nu är klockan 6:30 och jag ska köra till jobbet väldigt snart. Jag gick 5:40 idag. Det var lite för lång tid. Jag behöver inte ta så lång tid, men jag gillar mer att ha tid över än att behöva stressa. Klockan 6:50 och jag ska gå in nu för att byta om och sen ha mitt jobbpass. Roligt va, börja klockan 7 och imorgon börjar 6:30 på söndag. Ja, men nu ska jag i alla fall jobba, så vi hörs antingen på någon av mina raster eller när jag har slutat att jobba. Nu är klockan 14:08 och jag har slutat jobbet och jag har även pantat. Jag körde runt hörnet och pantade nu. Jag tog med min pantpåse igår kväll. Men nu ska jag ska till mormor. Men jag ska köra hem om först. I och med att jag tänkte att jag ska hämta kanelbullarna. Jag tog inte med dem igår. Så det ska jag hämta. Sen så glömde jag dressingen till min sallad. Och jag åt salladen på lunchen idag. Så jag vet att sallad utan dressing. Det är inte lika gott. Så jag ska hämta dressingen och mina bullar. Nu har jag kommit till mormor och jag är så otroligt trött. Alltså jag har ändå jobbat. Så jag ska ta bort mitt smink, så är det skönare att vila. Och sen ska jag vila, sätta på någonting på datorn, kolla på det, zona lite. Ja. Nu har vi ätit och vi har tacos, det var supergott. Och jag har vilat lite, jag blev så mätt alltså. Jag har kollat på ett avsnitt till av Jeffrey Dahmer och lite YouTube och lite så. Jag tänkte jag skulle avsluta denna videon här. Den blev inte jättelång och blev inte jättemycket filmat olika dagarna. Men ja, det har varit en otroligt seg vecka för mig. Alltså att jobba så här tidigt. Alltså det blir bara att jag inte orkar göra någonting under dagen. Jag blir liksom, jag är jättetrött när jag kom hem, så då tar jag en nap och så är jag seg efter det. Och sen igår så skulle jag egentligen inte vara seg. Men jag sov ju ingenting under natten, så det var ganska förklarligt. Men hoppas att ni ändå tyckte om denna video. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera och klicka på klockan så att du inte missar när jag släpper min nästa video. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på den nästa videon.